Okej. Filinet i början ska gå på skinnen, va? I övrigt är det bara hi-hat och baskaggen. Ja, just det. Sen lägger du ner en oktav. Bra. Kan vi få lite mer bas i lyssningen? Ja. Vi har det nu. Okej. Bra. Tar vi igen då. En, två, en, två, tre. I det här registret som det ligger med. Jag tänkte på att vi borde komprimera Finns gitarr. Ja, just det. Absolut. Basen tycker jag är bra här. Kan vi se, då blir det alltså, då blir det egentligen en rätt onaturlig textgrej, det här movie blir det då. Mm. Men det gör ingenting i och för sig. Du menar att inte jag sjunger ut på? Mm. Vi kan prova, det kan vi prova till när du gör sångpåläget, va, så känns det naturligt. Nu har jag skrivit här i Åbån också, va, en, den här grejen som vi ändrade på. Har jag skrivit istället för den här. Bim bam bam bam, bim bam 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 bam. Mm. Jag tror den är rätt bra. Mm. Och så dubbar vi den i orgeln. För jag tror just soundet mellan den här kyrkorgelkaraktären och obon kan bli rätt festligt. Femte takt med David Sandberg. En, två, en, två, tre, Björn, kan backa upp och ta bara just innan refrängen här så får vi repa det. Nej. Movie star, oh movie star, oh oh. Movie star, oh movie star, oh oh oh. It's so bizarre, you think you are a new kind of James Dean, but the only thing I've ever seen of you
was a commercial spot on the screen. Movie star, oh movie star, you think you are a movie. Movie star, oh movie star, you think you are a movie star. Okej, får jag vara en stort. Vad har du nu utan? Du har trummorna. Och trummorna var... Det är din första etta. Ja. Då lägger vi alltså dina första akustiska. Tonikarna är uppe i botten. Jag har tydligen stråkarna här, vad är stereo? Ja, jag har första och du har dubben. Ja, stråkarna, okej. Okay. Mm. Och jag har tamburinen också. Och bra. Triangeln. Ja, det ligger här. Ja, ja just det. Ja. Bra. Ska vi lägga, då lägger vi de här i stereo, alltså de ligger på de här i samma stereo. Va? Körerna vill du ha ut, va? Ja, körerna kan lägga ut, ja. Och sen har vi... tamburinen. Okej, okay, bra. Kan du börja ta där borta och så kan du ta lite mer bas i basen till att börja.